Ja, då kör vi igen. Få helvete. Tjenare, tjenare allihopa. Fan, det var länge sedan nu. Och så får det vara ibland. Vad ska jag säga? Tyvärr så var det ju så att sparfilen till Brzovska gick åt helvete. Så att jag tänkte, fuck it. Vi kör en ny serie. Jag har tänkt länge. Men nu blir det av äntligen. Då är det alltså Holmåkra, som många skrev att det är en jävligt bra skogsbana. Jag vill ju köra någonting med skog. Och den ser jävligt trevlig ut. Det är lilla jag har kikat än så länge. Men jag har bara fyllt på med maskiner till att börja med. Så att vi får se vad fan det blir av det här. Det kan bli kul. Jag har, som sagt, jag har köpt lite grejer. Det var en fin kran som jag hittade på Modhub. En jättefin skotare. Tiger Cat. Den ser jag fram emot att använda. Vi har en hjullastare. Volvo. Från Premium Expansion. Den är nog också från Premium Expansion, va? Nej, den är nog inte. Det är nog någon fulmod den här. Men den är lite cool. Den ser lite skogsaktig ut. Lite vinschar, en kran. Och så har vi ju då en pick. Pickis såklart får man ju ha. Det ser ut att vara väldigt mycket skog. Att vi får ha en pickis. Två lastbilar. Den här tänker jag mig lite mer upp i skogen. Och det här, vi får väl se. Inga jättebra däck för att köra upp i skogen med den. Men ja, det går nog säkert. Sen har vi ju de här då. Vi har en skördare, vi har den här jävla timmerhanteraren. Och så den köpte jag bara för att, jag vet fan om det är något att ha, men vi får testa lite olika. Och så ja, den här kan jag göra mig om egentligen, men vi kan ha kvar den. Skitsamma. Det är det vi startar med, och lite mark då också. Man börjar ju med bara det här lilla. Så att jag tog den också och tänkte, jag kan undra mig och börja med det. Men det är en stor jävla karta. Riktigt stor karta. Så det ska bli kul. Och se om man kanske expanderar bortåt här lite grann eller något. Jag vet inte. Sen får man ju börja med några produktioner här också. Det här sågverket gör ju olika typer av plankor. Sen kan man torka de här plankorna också. Plankor boards 2 och 3. Sen har jag ju en produktion till här borta. Som man får börja med. Drying station. Så jag antar att man ska göra brädor och sen torka dem. Då blir de värda mer. Antar jag. Vad vet jag? Jag vet inte. Jag har inte ens kollat om det liksom, hur ser det ut för. Dry boards. Ja, precis. Man ska väl bara torka skiten helt enkelt. Var säljer man det då? Selling station. Boards. Jaha. Ja, men eller vadå? Vart fan säljer man det? Ja, skitsamma. Det löser sig sen. Vi har ett hus. Vi har ju, alltså den är ju helt jävla tom verkligen. Jaha, man får köra bort skiten dit. Ja, men det är ju en hyfsad väg där. Då har vi ju användning för den lastbilen där. Perfekt. Perfekt. Sen tänker jag att man kanske kan, där ser det ut att vara något spännande. Det måste vi köra dit och kolla lite sen. Det får vi ta pickisen och köra dit och ta en liten kik på vad fan det är för något. Jag tänker mig också att man kanske skaffar lite produktioner. Jag installerade ett par stycken. Men det är inte mycket. Ja, vi har ju de här jävlarna också från Platinum Edition. Den kan man ju kanske i framtiden. Vad ser det ut, ja. Och lite andra här. Allmän konsttillbehör. Ja. Sen har jag chicken coop. Är det en produktion? Men Europe. Ja. Här är sawmills pack.
Large sawmill. Tog jag ett par stycken och installera, för jag tänkte att det kunde vara kul. En station och wood chipper också. Det kan säkert vara kul också. Gör de här vanliga plankor eller är det... Måste man ha någonting annat? När sågverk. Det måste ju vara vanliga plankor, den symbolen tänker jag. Alltså, ja, det måste. Ja, men vi har lite vedproduktioner. Och skriv gärna i kommentarerna om det är något mod som ni känner att jag måste testa. Jag installerade bara några stycken och så tog liksom några få. Typ den är ju jävligt bra. Och så den då. Annars så har jag ju faktiskt inte. Jag har ju inte mycket skogsutrustning alltså. Vi begann. Nej, kranen vet du. Den ska användas. Kommer nog inte användas jättemycket, men vi får se. Vi får se. Vi får ju börja någonstans. Så att jag tänker att det är väl inget att be för. Det är väl bara att sätta sig i skördaren. Lagg. Och blåsa upp i skogen. Vi får ju börja någonstans. Jag tänker att vi börjar hyfsat nära gården, men ändå inte så jävla nära, tänker jag. Kör upp i skogen en liten bit. Har ju i och för sig hela skogen här. Oj. Vi har ingen bro över där. Tur att jag har installerat en massa broar. Här skulle vi ju satt en bro rätt över här egentligen. Man börjar i den här skogen kanske. Det är bara att börja någonstans. Man får väl jobba sig bortåt. Vi placerar ut en bro till att börja med. Vart fan är de ligger? Här ligger de va? Annat. Forestry Bridge. Nej, vi tar en sån här. Egentligen sätta den rätt. Den räcker ju. Det ser ut som det blir jävligt bra där. Om jag får säga vad jag tycker. Ah, vi tar den här borta. Nej, den ser lite kört ut. Eller? Den är ju väldigt lång, men. Är lite bredare också. Det kan vara gött att ha. Japp, då blir det. Det är för jävla fint. Lätt och fint. Kan vi ju backa tillbaka här lite grann. Och då ska vi se. Frågan är hur vi ska. Jag tror att vi börjar med skotaren. Det kommer ju inte vara det mest effektiva, det vet jag. Men vi får börja någonstans. Och hur är det man fäller ut den här nu? Fäller ut skördare Z. Jag trodde det var X. Kapningslängden ska vi nog ha lite längre än så. Vi ska ha den på... Vad är längsta? Det är jättelångt. Jag tror att vi kör 6 meter på den. Jag tror att vi tar det trä till att börja med. Kranvy på den. Och på skördan också. Du får inte hugga ner detta träd. Varför inte det? Äger inte jag det? Nej, men jag vill inte prata om det. Oavsett. Så kan det ju vara så att grannen blir jätteglad för att jag byggde en bro åt honom. Han kanske vill komma åt sin mark. Så att det var ju inte liksom helt onödigt att göra så, menar jag. Men, vi får se. Vi får ta och såga ner den här jävla skiten i alla fall, till att börja med.
Det är nog lagom längd. Jag ska ta hit skotan bara en gång. Bara för att kräfta det. Det kändes rätt så lagom. Nu ska vi tabba oss igenom i skotan. Där ja. Det finns ju kramvy på den, det finns det. Jag har faktiskt glömt att kolla. Det var en fin bild också. Det var ju kul. Tiger Cat. Vad var det för... Är det ett eget märke eller? Aldrig hört talas om. Rör sig fan med styrspakarna där. Fan vad häftigt. Nu ska vi se om vi kan... Oj. Det trädet var ju lite i vägen där. Hallå? Snurrar på dig. Nej, men vad fan, funkar inte den? Den snurrar ju liksom inte. Åh. Oh. Jag ser det att den är en jävla sketmod här nu. Det är som vanligt. Gripen. Men varför snurrar du inte? Det låter ju hydraulik. Inte någon annan jävla... Men gud förbannat. Oj. Nu så. Fan vad det är då. Ja, lite samma. Vi ser 6 meter. Kändes som att det var rätt så lagom, eller? Är det inte det? Närmare. Var det 6 meter jag tog? Ja, men det blir ju perfekt längd, för fan. Får de lyfta med handen? Utan superstrength. Hur fan är de utan? Oj jävlar. Ja, det blir nog bra. Det blir nog skitbra. Ska vi se här. Får ett par band på den. Och så går vi bara bananas med fördaren helt enkelt. Har inget att be för. 6 meters längder var ju kanon. Bara jag som inte är kanon. Men jag kommer nog in i det här, ska du se. Oj. Några fina högar. Buskjävel. Skövla skog i Holmåkra. Åh, kom igen. Lille jävel. Jaha, jag är utanför trädet. Ibland är det fan svårt att se alltså. Så ja, det var lite lättare. Här kommer vi kunna spendera mycket timmar ihop. Kör lite närmare där. Står ju åt helvete här. Åh, hej och hå. Svenska 2. Kom igen. Ja, nu får hålla i er lite grann. Det var länge sedan jag spelade Farming Simulator. Jag har inte riktigt kommit in i det här ännu. Jag tror att det ska nog gå bra till slut. Det där jävla bögträdet måste jag ner. Oj, titta.
Ursäkta språket. Titta, vet du. Det är nog fina plankor av det här. Ska du se. Det är lite olika håll på det här. Men det gör inget. Oh, nej. Okej då. Ja, ja, men vi kör det här i en gånger tre kanske istället. Det kommer nog se jävligt mycket trevligare ut. Då blir det inte så smärtsamt för er att sitta och titta på det här i realtid. Och höra på hydraulljudet. Då blir det lugnt och fint med lite bakgrundsmusik i vanlig ordning. Vi kör upp några trän och så lastar jag skiten. Då ses vi om en liten. Slowly.
Jävlar vad jag gillade kranen på den här. Den kändes riktigt bra för att vara Farming Simulator. Ni som spelar Farming Simulator vet ju hur det kan vara med att liksom ta saker med kranen. Det kändes som att den här var väldigt bra på det, måste jag säga. Det var ett väldigt bra mod. Den stabil jävla maskin också. Ja, riktigt bra faktiskt. Då ska vi se. Då ska vi se om det går att fylla på den här produktionen då. Det gjorde det. Hur mycket var det? 22 000 liter nästan. Spännande. Frågan är vad vi ska göra här. Det ska vi sätta på distribuera i alla fall. Då skickar den väl det till dryboards antar jag. Den vill ha. Ja. Vi gör alla tre. Så, så. Så, och då kan vi också slå på den, den, den. Nu kör jag på gånger 0,5, det glömde jag att ändra. Så nu ökar den lite till typ gånger 10 kanske. Men det blir några brädor. Ja, ah, det var en ganska snabb produktion. Jo. Se på fan. Jag kommer nog också faktiskt göra en liten fusk. Eller en liten fusk. Ett litet fusk. Det är lite på, ja, det beror på hur man ser på det. Jag tänker att jag orkar inte krångla med stubbfräs. Så att jag kommer ta bort stubbarna i vad heter det? Power Tools? Nej. Easy Development Tools heter det. Tänker jag mig. För fan, hålla på och krångla med stubbarna och hålla på och köra över stubbarna. Inget av det kommer vara speciellt roligt att varken titta på eller kul för mig att köra på. Så att det är en sån liten grej som bara kommer underlätta något oerhört. En väldigt bra mod det, Easy Development Tools. Den här jävla busken var gött i vägen. Fast att det inte är några buskar när man kommer längre in i skogen här. Nu vet jag inte vad jag kör på. Det var några stubbar i alla fall. Ja, typ som det här då. Man är ju inte görsugen på att hålla på och köra på alla dem. Så att då går man bara in här. Och så tror jag att det är här, va? Nej. Vad är det man gör det då? Add snow. Remove snow. Add salt. Remove stumps. Yes. Titta. Showblanks, så var de borta. Men jag tror nästan att vi får ta och... Det, jag tänkte att nu har jag överdrivet som fan med antalet stockar. Men det fick ju fan med plats. Allting utan problem. Jag tänker att vi kan nog backa undan här lite grann. Och så får vi helt enkelt såga ner ett gäng trän till. Där kan man ju bara ösa på. Åh, nu är det inga buskar och skit i vägen heller. Det är ju väldigt trevligt. Och inga stubbar i vägen heller. Det var några stockar. Jag inte om man kunde slänga på dem, men vi kan ju lika gärna bara fortsätta på den högen egentligen. Oj. Så ja. Så gör man. Men som sagt, alltså skriv, kommentera gärna vad det liksom finns för roliga mods och grejer i skogsbruket. För det verkar som att ni hade lite koll på det. Jag har inte jättebra koll på vad det finns för grejer egentligen. Alltså några grejer har man ju koll på. Det finns ju mycket produktioner och sånt. Men jag tänker att även det här kan ju säkert bli ganska enformigt till slut. Även fast jag kan sitta här i timmar och bara såga trän. Kanske inte blir så jävla roligt att titta på till slut. Det kanske finns massa roliga avarter som man kan göra med trän. Som inte jag har en aning om.
Det vet ju inte jag. Jag har ju som sagt ingen aning. Jag är ganska ny på det här spelet. Tjoff. Stora maskiner. Oj. Tjoff. Ja, då kör vi. Ja, för helvete. Här blir fint att lasta, vet du. Stor jävla hög bara. Frågan är om vi ska kanske köra fram och släpa bak lite trän. Vad säger den här lilla maskinen om man gör så här? Inga konstigheter, säger den bara. Nu får vi allting samlat här. Det kanske inte blir den finaste högen, men det blir ju i alla fall en hög. Den måste vi ju kunna ta, va? Fan, det är inte jättelång räckvidd på den ändå. Och man vill inte ha bommen allt för jävla långt ut. Det där blir ju katastrof. Kanske om vi gör så. Ja, titta, vet du. Tvingar han lite gärna? Nej. Det tyckte den inte om. Den är ju kilad in emellan där. Det blir jättebra där. Vi har ändå samlat skiten. Ja, det är ordentliga jävla trän. Oj, var det idag? Oj, nej. Oh. Back. Inga problem för skotan sen det här lasset. Ta lite på högersidan här också kanske. Det är samma princip. Back. Det var lite mer gräs. Där vill jag inte lägga en massa trä. Fattala du. Oj, där var trä. Vi ser om vi kan fylla den här jävla skotan lite mer än vad vi gjorde nu. Vi kör en god gammal timelapse till. Tugga ner några trän. Några fler trän. Så börjar vi lasta sen. Hej och hå. Svenska 2. Kom igen! Titta, vet du. Bra att den tar bort toppen där. Om inte får jävla mycket småpiss. De kapar det lite längre ner. Det känns som att jag lämnar väldigt höga stumpar. Sonja. Där har vi en. Hur fan har vi betat av skog så det bara visslar om det där, vet du. Oj. Jag har inte rört ratten. Men det känns som att jag kommer längre ifrån. Kanske för att jag pressar ner maskin. Eller den jävla kranarmen i backen i och för sig. Vill du kunna ha med det att göra? Backa. Jajamän. Inga problem. Matsun
Är stabil. Jag tar det här jävla trädet också. Aha! Va? Nej. Kanske får du fram stora jullastan. Nej, det kan vi nog spara till nästa avsnitt kanske. Stora jullastan och lastbil och trailer. Se om det går fortare att lasta med. Det känns som att den stora jävla jullastan kan ta mycket stock i samma veva, om man säger. Ja, men nu börjar det ju bli en liten glänta här. Det trädet stod ju jävligt dumt, men jag kan nog göra en liten ninja. Tjoff! Ah, fel pedal. Oj. Ja, vi startar igång en timelapse på det här. Så ses vi borta vid solen. For a sign.
27561,9, kommer ihåg det. Ska jag bara slå på. Vad sa jag ens? 27651,9. Har jag hört det? 27 ton. Vad blir det nu då? Vad väger maskinjävlet? Jo, 7650. Okej. Okay. Så det lasset vägde ingenting då? Nej, okej. Okay. Så kan det vara. Men vi har, fan mig, det är en bra start här nu, vet du. 42 000 liter. Lagrar träspån. Jävla mycket spån. Det är en snabb produktion. Den är snabb. Och den bara köttar på. Lagrar, undrar om det har kommit någon fall. Nej, det har inte gjort. Inte än. Men det kommer, det kommer. Men det känns som att det är en bra start. Vi har några trän att beta av här. Det är fan. Det är inte mycket som är taget. Men det ska ner. Alltihop. Nu har vi lite trän upp igenom här. Jag vill upp för de här lerbackarna och kötta lite. Här vet du, inne och bara kötta ner skiten. Innan faktiskt, innan vi stänger av här nu så ska jag... tror vi ska göra så att vi åker bort och kollar på den här lilla point of interest som jag hittade. Vi kan nästan, jag tror att vi kunde köra upp genom leran här, va? Ja, där borde vi kunna hitta en genväg över till den. Det är en jävla backe det här, du. Inga problem för skördan och skotan, men här är nog problem att komma upp med lastbil och släp, alltså. Så ska vi ta... Jag ser inte ett skit i vägen. Vart tog vägen vägen? Okej, då efter den stora sten. Här är tajt att komma runt med lastbil och släp. Här ska man inte köra fort. Fan vad jag gillar det att de har gjort såna här lervägar bara. Snygg detalj. Här tog vägen slut, ser det ut som. Jo. Då kör vi lite offroad. Oj. Det var en jävla bergsknalle. Ja, det är lös i den här, vet du. Borde vi komma till en väg här? Någonstans. Hallå? Där. Oj. Jag vet inte, markägaren här blir så jävla nöjd över att jag kommer och svinar omkring, men... Jaha, det var inte bättre än så här. Bara en liten vändplan. Ja. Jag var bara nyfiken på vad det var för något. Om det var en stor jävla vändplan eller om det var... Eller om det var någon grej där man... ska placera ut. Vissa banor har ju sådana ställen där man... Där jag antar att de har tänkt att man ska sätta ut produktioner. Ja, det hjälper inte om jag sträcker på mig. Jävlar, vilken backe. Det är en massa björkar och skit också. Undrar om de går att ta ner med skördan. Det ser ju ut som att det är björkar som är liksom... Väldigt mycket björkar är det.
Är det någon typ, är det något eget träd de har gjort? Nej, det är såna där uppe. Nej. Nej, den registrerar den som en gran. Det är bara att de har ändrat texturen på den. Så att du kan ta dem med skördan. Det var fiffigt. Det blir ju lite mer levande då. Plus, fast de är ju ändå inte helt värdelösa liksom. Smart tänkt där. Vem det nu är som har gjort den här mappen. Det vet jag faktiskt inte. Wow. Det är ju nästan så, undrar om man ska ha på det här, det finns ju något sånt mod så att leran blir verkligen lera på riktigt. Det kanske man skulle ha haft på den här banan. Egentligen. Kanske blir det ett jävla helvete att ta sig upp här då i och för sig. Då är det ju så. Kommer det ju snö sen, jag körde med säsonger på för att jag tänkte att det kan vara kul med snö och såna grejer. Så får vi se hur banan ter sig till vintern. Det är väl knappt så det hinner lägga sig när man kör gånger 10 och en månad. En dag per månad i och för sig. Kan ju sakta ner tiden så man kan köra 5 dagar per månad kanske. Kanske det blir lite roligare egentligen. Vi ändrar det på en gång eller? Dagar per månad. Det blir fint. Det blir fint. Kanske vi får lite snö. 5 kanske är lite överdrivet. 3. 3 per månad. Det blir skitbra. Ja, nej men det får räcka för det här avsnittet. Nästa avsnitt så tänker jag att vi kanske antingen testar och lastar med den eller med den här madfackern. På den här. Så ser vi vad som går fortast. Det är ett bra kit det här alltså. Den är fin den jävla lastbilen. Har ju en annan lastbil. Som jag... Men jag använder den på min andra serie. Den timelapse-serien. Så att jag tror inte jag kommer använda den här. Men den hade egentligen varit bättre. Men skit i det. Den här duger gott och väl. Kit. Jävla skogskit. Jag har haft bättre hjul på den bara. Men skit i det. Vi lämnar det där. Hoppas att ni... uppskattar att jag kom tillbaka helt plötsligt från ingenstans. Vi får hoppas det i alla fall. Och ha en fantastisk vecka. Så hörs vi. Jag kommer nog göra de här videorna. Det kommer inte vara efter något schema. Jag lägger ut när jag gör dem. När jag hinner, orkar och har lust. Helt enkelt. Ha det gött boys and girls. Så hörs vi. Jag vet inte.